Den tidigare ständiga sekreteraren i Svenska Akademin, Sture Allén, är en av de akademiledamöter som röstade mot en uteslutning av Katarina Frostenson. Katarina Frostenson är gift med den så kallade kulturprofilen Jean-Claude Arnault, som anklagats för sexuella övergrepp och trakasserier. Han anklagas också för att ha läckt information i förhand om vem som skulle få Nobelpriset i litteratur. Akademiledamöterna som röstade emot uteslutning hävdar att det inte finns tillräckligt starka skäl. I en intervju med P1 Morgon utvecklar Sture Allén varför han röstade emot att ge Frostenson sparken. Ja, att utesluta någon är ju ett mycket våldsamt ingrepp. Och det har bara skett en gång, och det var på 1700-talet. Enligt Allén, som suttit i akademin sedan år 1980, räckte inte jävsituationen som beskrivits i Frostensons fall för en uteslutning. Det krävs något värre för att bli av med sin plats. Den tidigare ständiga sekreteraren säger till Sveriges Radio att en lång diskussion föregick omröstningen. Det räckte heller inte med att rösta en gång i frågan. Ja, man diskuterade ju de här viktiga sakerna, och när det visade sig att man hade olika uppfattningar så bestämde man det att man skulle rösta. Och vi hade ett par omröstningar då där man räknade på det vanliga sättet beroende på hur man förhöll sig i sin hållning. Det är klart att det var motsättningar då inom kretsen. Och på frågan om vad Sture Allén tycker om att det pratas om att det behövs förändringar och mer insyn i akademins arbete, så svarar han. Alltså, poängen är ju den att vi har en modell som har fungerat i över 200 år. Och man ska ju inte utan vidare kasta bort den, utan man ska tänka igenom, och det är det vi håller på med nu.